Hej sambloggen, det är jag BVF. Nu tycker jag nog att det är jävligt jobbigt att jag hela tiden typ nördar, vad heter det, videoinlägg. Men det är för att jag mår jävligt dåligt just nu. Alltså, uff. Jag tror jag håller på att bli sjuk igen. Det är så jävla kallt här. Men ja, alltså, det är nog mest för att jag typ vänd på dygnet. Jag är så jävla trött alltså. Jag har då innan... Ja, jag fryser som fan. Nej, men jag hade typ innan, onsdags. Så typ var jag uppe till klockan typ 4 på morgonen. jag är lite epic. Ja, men ja, jag var uppe till typ 4 på morgonen. Och sen... så kunde jag då, så sov jag till typ klockan 3. Och vad heter det, när jag, och då så kunde jag inte sova förrän klockan typ 3 på natten. Och så har det hållit på så långt här nu. Fy fan vad äckligt det där var, men skitsamma, jag bryr mig inte just nu, jag är sjuk. Ja, men så bestämde jag att jag skulle med mamma till Halmstad idag. Så jag är så smart, ja då, jag kan gå upp klockan 9 på morgonen och så lägger jag mig klockan 4. Mycket smart, för att säga, mycket smart. Så jag vaknar då klockan 8:30 och så reser jag mig upp för jag ska gå och byta om. Och fy fan, säger jag bara. Det bara känns som hela huvudet bara söks inåt. Jag bara, fy fan. Så jag var tvungen att lägga mig ner igen. Så frågade mamma sen efter typ 20 minuter, ska du inte med? Jag bara, nej, jag mår dåligt. Så ja, det var typ det basic, typ ish. Ja, det var typ det jag hade att säga. Och jag är osminkad, så no deal, deala inte med att jag är blek. Och jag har en finne, den, har ni något problem med det? Det har jag stort. Men ja, skitsamma. Så ja, jag ska försöka blogga lite idag om jag orkar. Annars så blir det där till videonlägg ikväll. Tummen upp för videonlägg. Alltså jag ville bara typ uppdatera er lite. Så ni vet varför jag är så slö idag. Men jag ska försöka uppdatera så mycket det går. Fy fan vad jag hatar mitt face bland när jag gör det. Det ser ut som något jävla... har ni sett henne på YouTube? Hon som bara, Khadidje. Jag ser fan ut som henne. Skitsamma. Ja, hon är kul i alla fall. Men ja, det var typ det jag ville berätta. Så ja. Det var typ det. Och nu ska jag typ ner. Eftersom jag äntligen typ lyckas röra på mig nu. Efter typ att jag har sovit i typ 3-4 timmar. Så ska jag ner och ta ett glas juice och lite frukt. Och sen så ska jag upp och lägga mig i sängen igen. Ja, men ja. Puss och kram.